30 at 05, kasta en tegning, ser jeg. Hvor mange mulige utfall finnes det på tegning? Så har vi, hvor mange sider er det det vanlige? Så har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så har vi 6 mulige utfall. B. Hvor stor er sannolikheten du får en etta? Så gynnsamme sannolikheten at en etta. Så har du gynnsamme, det bara en etta av 6 möjliga. C. Ungefär hur många ettor bör du få på 3000 kast? Så kommer ni ihåg här nu då. Delen. Och hela. Så har vi andelen då. Om ni tänker en sjättedel som andelen. Och sen hela som är de 3000 så här. Så har vi. Delen blir det 3000. Och det blir med en sjättedel. Så om jag tar ett där så har vi 3000. Vi där med 6. Så har jag 30 är 5. Så det ska vara 500. 500 stycken. Ettor. Skulle jag förvänta mig att jag får.